Hej vänner! Välkomna till den här videon. I den här videon, som ni ser, så kommer jag att presentera R2500. Det är alltså Alpowers bland de största de har. 2500 watt med 2016 wattimmar batterikapacitet. Bak ser ni 400 watt solpanel. Och den här är en tungviktare. Så att jag tänkte i den här videon visa er hur den fungerar, gå igenom dess prestanda, de egenskaper den har. Det är en riktigt kraftfull pjäs den här som vi kan ha i hemmet, vi kan ha med den i husbilen, när vi kampar. Så att ja, det finns mycket att berätta, men häng på i videon så ska jag berätta mera. Nu kör vi! Ja, vi börjar prata lite runt Alpowers R2500. Och det första jag tänkte, vad väger den? Jo, den väger 29 kilo. Och 29 kilo, det är tungt. Det säger mycket också. Det säger också att det är ett kraftpaket. Det är mycket prestanda. Den har som sagt ett batteri, ett litiumbatteri på 2016 wattimmar. Och med litiumbatteriet så finns det ju ett BMS. Och vad är ett BMS? Jo, det är ju ett övervakningssystem. Och det kan vi läsa mer i på den här bilden. Ja, här ser vi då bilden på BMS. Battery Management System betyder då BMS. Och den skyddar vår produkt, litiumbatteriet då, för de här, ja, för tänkbara felorsaker då. Så som... Vi tittar lite här. High temperature protection. Low temperature protection. Over discharge protection. Overload protection. Battery protection. Over current protection. Overcharge protection. Och short circuit protection. Det här är jättebra att den är utrustad så att, ja, ifall det blir fel hantering så har vi ett BMS som skyddar vår produkt. Ja, och som ni ser nu så håller jag på och laddar litiumbatteriet ifrån nätdelen då, 230 volt. En sladd som går in ifrån vägguttaget och laddar Alpowers R2500 nu då. Och den här är ju utrustad med något som heter UPS också. Och vad är det? UPS. Mycket bokstäver här nu. Jo, UPS-funktion, det är ifall vi har en förbrukare inkopplad här i porten för 230 volt. Samtidigt som den är nätansluten. Skulle det bli strömlös nu på nätet så blir det ingen fördröjning som skadar vår anslutna förbrukare då, utan den funktionen UPS kopplar in snabbt och levererar direkt till vår förbrukare. Och det kan vi läsa mer här. Ja, vad medföljer när vi köper då? Jo, det medföljer en väska. Om vi nu skulle köpa den här separat och inte välja solpanel, för det går att ha ett paket, att man köper både kassetten och solpanel. Och om vi bara köper den här kassetten så får vi med en väska då. Och i väskan så har vi ju då sladd som vi kan ladda ifrån vägguttaget 230 volt. Då. Så vi laddar litiumbatteriet här. Samt en sladd som är vi kan ansluta till solpaneler. Och jag kommer visa senare i videon hur de anslutningspunkterna ser ut. Då. Och Alpower så ger oss hela 5 års garanti. Vilket jag tycker är en bra gest att det är en bra produkt. 5 års garanti, det är en lång tid. Samt så är den CE-märkt. Och den här kan vi faktiskt läsa av via blåtand och wifi. Via en app så att vi kan kolla på vår telefon, status, det som går in och det som går ut. Kapaciteten av batteriet och så vidare. Och det är det som jag tänkte vi ska gå in lite mer nu. Alltså, jag tar ner kameran nu och sen riktar vi mer fokus på hur den här fungerar. Så häng på, så kör vi. Sådär, vi kollar lite mer på hur det här ser ut då.
Som du ser här så har vi USB. USB output står det. Och vi har USB-C och vi har USB-A. Vi lyfter det här så ser vi USB-C-port, 2 stycken. Ja. USB-A-portar, 2 stycken. Och sen har vi 2 till. Den knappen aktiverar vi de här portarna med. Nu har vi aktiverat dem. Så nu kan vi plugga in en förbrukare här. Och så stänger vi av den. Där. Vad har vi mer? Jo, vi har ju 4 portar, 230 volt. Max 10 ampere som det står. Och det är 4 stycken. 1, 2, 3, 4. Och vad har vi här? Jo, DC output. Morgonens cigarettuttag, plugg. Och så har vi DC output, 12 volt där. Så ser det ut. Och på baksidan här, som jag visade lite förut, så har vi ju då nätsladden, den medföljande nätsladden, som nu är inkopplad för att vi håller på att ladda där. Litiumbatteriet. Gula här, det är alltså anslutningen till solpanelen. Och solpanelen kommer in, ska in på den gula där. Inga konstigheter. Och de 2 andra portarna som ni ser längst ner här, det är om vi vill ha extra batteri kopplade, så använder man de portarna. Så att det går att koppla in mera batteri till den här kassetten. Ja, vi kollar lite mer på displayen här. Och som jag sa förut så håller jag på att laddar, som ni ser här. Så snurrar det, den laddar. Och det kan vi också se att vi har den ansluten till nätet här. Så att om jag drar ur nätsladden nu, ur uttaget här, så ska vi se att den slocknar. Den slutar ladda där. Och ja, den stannar av liksom. Och nu pluggar jag in den igen i nätuttaget. Där hörde ni. Klick, sa det. Och han vaknar till liv så småningom. Han går väl igenom här och känner av. Och sen så börjar han igen då. Så att när den här snurrar nu så är det laddning. Den är i väggen, vägguttaget, sladden. Vi har kommit upp till 99% och laddat upp batteriet då. Och just nu så använder vi 295 watt som input för att ladda. Och här ser ni ju då, det är ju 0 watt output. Vi har ju liksom inga förbrukare ansluten till kassetten då. Och vi har aktiverat blåtand och wifi, så nu kan vi läsa av då med appen. Det jag tänkte göra nu, det är att ansluta en vattenkokare till en av 230 voltsuttagen. Så får vi läsa av på displayen här. Ja, jag sätter igång tekokaren här. Den kanske börjar spraka lite nu, ni hör. Där knäppte jag igång den. Och nu får vi läsa då på output. Jajamän. 1985 watt. Och utgången 230 volt. Det kan funka bra. Och här ser ni också hur han kalkylerar. Det ser som en klocka här. Det står 51 minuter. Vi kan alltså drifta i 51 minuter med aktuell förbrukare då, 1954 watt nu då. Och ni ser ju här då att den äter upp lite av kapaciteten då, den minskar vartefter. Och ni ser, nu är det 50 minuter kvar med den här aktuella förbrukningen då. Så, nu stänger jag av vattenkokaren, där slutar den koka, ingen watt. Och nu börjar den kalkylera med, den har ju liksom ingen förbrukare på utgången. Och det står 23 dagar där nu. Så att den här kalkylerar vi hela tiden med aktuell förbrukning då på utgångarna. Och det här kan vi också läsa av då displayen via blåtand och wifi då, med appen.
Så där vänner, jag tänkte inte visa mer angående Allpowers R2500. Utan det kommer upp en flagga här någonstans. Där, klicka på den. Det står läs mer om Allpower. Ni kommer till deras hemsida. Där kan ni också läsa mer om just den här produkten. Och som jag sa innan, det går att köpa kassetten för sig. Det går att köpa paket med 400 watt solpanel tillsammans med R2500. Ja. Och jag vet också att det här, det är en vän i nöden många gånger. Som jag sa i början av videon, vi kan ha 400 watt uppsatt på balkongen. Ta emot solenergi, ladda upp litiumbatteriet på 2016 watt-timmar för att sen använda energin när vi behöver den. Så jag varmt rekommenderar Allpowers R2500. Som vi brukar säga, tills nästa gång, kör snyggt, ta hand om varandra, hej då!